Sådär då. Ni lyssnar och tittar på Radio Rantorget avsnitt 214. Jag heter Rick Johansson och med mig har jag Joel Ottolokurren. Hallå. Och vår gäst, Lennart Länsman Johansson. Tack. Välkommen. Tack så mycket. Hur är läget? Det är bara bra. Pensionär och njuter av vädret. Ja, ungefär så det blåser, men för övrigt mycket bra. Ja. Vi ska väl säga det direkt att vi spelar in detta avsnitt tisdag 11 juni 2024. Detta nådens år. Du Lennart, du spelade i GAIS, ungdoms- och B-laget. Ja. Sen var du ungdomstränare i GAIS. Ja. Och sen var du även med i tränarstaben. Ja. Så vi kommer prata om 70-80-talet främst idag. Mm, men det låter bra. Ja. En liten bit in på 90-talet med. En liten bit in. Vi ska snacka lite om Glenn Husseins tid i GAIS. Ja, kan vi göra. Ja, men gött. Du blev ju också invald i Göteborgs fotbollens Hall of Fame här förut. Ja, det var roligt. Ja. Tillsammans med min kompanjon Lennart Myrbäck. Just det. Och en av våra spelare fick vara med också. Lallo. Lallo, ja. Ja, på ett hörn. Ja. Lennart Myrbäck och du, ni kamperade ihop på 70-talet där? Ja, vi hade ju en bakgrund tillsammans. Vi växte ju upp tillsammans i Hulde där. Ja. Och han spelade aldrig fotboll i GAIS, gjorde jag. Men sen när jag blev ledare så ville jag med honom. För han var bra, vi var kompisar, vi kände varandra. Och det blev bra också. Ja, det verkar så. Ja. Ska vi börja så? Alltså, vem är Lennart Länsman Johansson? Varför kallas för Länsman? För de som inte kanske vet. Det vet jag faktiskt. Jag är uppvuxen i Guldheden. Mor och far flyttade ut där på 50-talet. Berättade att de fick subventionerad hyra för att man flyttade så långt ifrån stan. Mm. Så var det på den tiden. Och norra eller södra? Södra Guldheden. Ja, då var det ju ändå en bit. Ja, det var en lång bit för det. Ja. Kan vi bara säga det? Vi var ju oerhört mycket barn som flyttade in i stadsdelen då. Och i generationen över mig så fanns ju en man som hade samma namn som Lennart Johansson. Okay. Lellen, och han spelade ju många år i ÖIS och Kalmar FF sen. Och sen var våran barndoms stora idol, växte upp på Guldheden, men spelade aldrig Guldheden utan spelade Landala och kom till Blåvitt sen, och Karl-Henrik Larsson Karla. Och det är nog den största artisten jag överhuvudtaget har sett någon gång på en fotbollsplan. Han är väl mest känd för när han sätter sig på bollen i en allsvensk match och frågar när kommer du? Och det är Bola Flöre i Norrköping. Sen kan jag säga, i den generationen jag var i Guldheden så hade vi en ledare som heter Jompa Olsson. Han blev värvad till GAIS och tog med sig två spelare. Stefan Olsson som blev juniorlandslagsspelare, och det var inte dåligt för han konkurrerade med Ralf och Benno och det, Thomas Ahlström och det gänget. Och så Ingmar Linnell. Han var duktig fotbollsspelare, men han var bättre handbollsspelare. Gjorde väl någon landskamp i handboll och blev förbundskapten i handboll. Året efter de hade gått så ringde Jompa mig. Han ringde inte, men han bodde nästan granne med mig, så att han frågade om jag kunde komma. Så att då kom jag till GAIS 68. Och spelade då 68, 69, 70, 71. Sen var jag klar. Ja. Med juniorfotbollen. Och historiskt, ni var kanske inte ens var födda 71. Nej. men 71 är nog det året GAIS har varit som bäst. Janne Olsson, Einar Fredriksson, Hasse och Sten Pålsson. Ja. Och så hade man ju en magisk målvakt, en dansk som heter Benno Larsen. Så du bara fick spela en halv säsong, va? För det var inte tillåtet en utlänning. Han spelade hela 71-säsongen, tror jag. Nästan hela. Uh-huh. Men sen fick han ju gå, och då kom ju Kjell. Ja, just det. Kjell Uppling. Ja. Mm. Jag glömde att nämna spelare, man ska komma till honom sen. För sen var vi några som flyttade upp till juniorlaget. Och då till seniorlaget. Då var Vilmos Perseger tränare. Just det. Och då fick jag ju förmånen att träna med den bästa spelaren jag överhuvudtaget någonsin kan tänka mig. Conny Aldersson. Just det. Mm. Vilken man. Alltså det var magiskt att vara med honom på plan, och han, man kan nog säga så här, hade han varit lite mer intresserad av att träna så hade det blivit bra. Det blev ju ganska bra ändå. Ja, han var så ruggigt bra liksom, med sin speluppfattning. Han kunde bara vicka på bollen så stod man ensam med målvakten, och målvakten var inte ens där. Jag stod på mållinjen med bollen. Mm. Han var bra, och han lärde oss i några väldigt mycket så här, det är bara idioter som tränar på torsdagar för då är det Åby. Han var god. Men det kulminerar sen här då för A-laget 74 med ett brons, va?
Ja, men där var vi var tvungna att ge upp, och ingen av oss som kunde ta oss upp i det laget. Nej, de var ju fyra landslagsspelare och en svenska landslagsspelare och en dansk. Mm. Plus att Kenneth Westberg var ju norrlandslagsspelare då. Just det. Och den gruppen tog ju, många av dem tog ju bronset 74. Mm. Men då hade jag slutat. Ja. Då trodde jag att jag skulle bli en bra tränare istället. Hur gammal var du när du lade skorna på hyllan då? Då var jag 20 år, måste jag vara på. Vi tränade tidigt. Mm. Ja, jag hade inte den motivationen för att springa. Jag förstod ju mycket man var tvungen att satsa. Och jag förstod att jag kommer aldrig bli bättre än Conny Alderson och Sten Poulsson. Mm. Och det var de jag skulle konkurrera med. Men var det helt självklart att du ville bli tränare direkt? För det är ju ändå... Det är ju ganska få av fotbollsspelare som ligger av i 20-årsåldern som sen blir tränare, men nej, du bara... Jag kände att det var roligt. Jag ville ge mig in på den banan på något sätt, så att det var ett självklart val för mig. Mm. Så att jag pratade med guys och kan man också säga det, att jag skrev på för Guldeden och spelade lite med dem i gamla eliten i division 5. Mm. Men den stora satsningen var ju på tränare i guys. Ja, det var huvudsysslan. Innan vi lämnar spelarkarriären helt då, så har vi ändå fått ett tips från våran kära vän då, Roland Blomstrand, om att du har vunnit skytteligan i Järlaträffen, som då enligt honom var inofficiellt pojk-SM på den tiden. Ja, det stämmer faktiskt. Så viss talang fanns det ändå. Om jag ska vara ödmjuk idag, eller jag var jävligt duktig på att göra mål. Mm. Jag kom rätt. Mm. Ja, det är en viktig egenskap. Ja, jag vill inte springa, så jag duckade på nicka och var tvungen att bra gå på returerna och kom rätt. Så jag gjorde oerhört mycket mål. Ja. Ja, fint. Fin egenskap som alltid behövs i fotboll. Det behövs. Alltså, jag lyssnade på han Helmut Schön en gång som tränade tyska VM-laget 74. Mm. Och han berättade om Gert Müller. Han gick aldrig utanför straffområdet på en träning. Vad fan ska jag där och göra? Mm. Det är bomber. Ja. Aldrig. Ja, men så du kliver in då som ungdomstränare, ganska ung själv, guys. Ja. Som du var inne på då, fantastiskt A-lag, men vad är det för klubb i övrigt för oss då som inte ens var födda? Var det en stor och välskött akademi, eller vad hände där? Nej, vi var ett gäng idealister som var ledare där, utan det var ju först när du kom upp till... till juniorlaget som du blev arvoderad, utan vi tvättade kläder, vi åkte runt på gator och plockade koner på nätterna och satt i gatukontorets koner. Ja, för att kunna ha på träningarna. Ja, vi hade litet kyffe borta på Gamla Ullevi där vi kunde låsa in bollarna och så här, och så tog vi oss till vallarna då, grus och tränade. Så att vi var väldigt tvättade, jag vet inte hur många nätter i Ålanda stod och tvättade. Mm. Det var inga pengar i detta liksom? Det var inga pengar alls. Nej. Vi har ju en bild på tal om vår vän Roland Blomstrand. Ja. Jag tror att det är Gotia Cup, eller? Det är Gotia Cup 75. Det är första året? Det är första året, ja. Och då kan man lägga till där att då hade både jag och Lennart ju med på bilden också. Vi var ju med och gjorde Gotia Cup. Ja, precis. Mm. Det var ju Gais och Häcken. Ja, fy fan vad vi slet. Ja, kan jag tänka mig. Ja, nu ska vi lägga till det då att om man nu ser på detta så är det ju Roland Blomstrand där längst till vänster i målvakten. Ja. Du är precis bakom lite skymd där. Ja, precis. Och är det Lennart Bybeck längst ut till höger då? Till höger, ja. Ja, precis. Och sen har du, om du ska titta på bilden här, så har du... Håkan Limman, andra man från vänster, sitter på huk där. Ja, just det. Och sen har du jämte mig där uppe, Morgan Lagemyr. Just det. Och de blev ju A-lagsspelare båda två. Mm. Resten var fantastiska, duktiga fotbollsspelare. Det var ett bra lag, vi vann allting med det laget. Ja. Det är nog ett av de bästa åldersgrupperna guys har haft, 61-erna. Men det är bara Morgan och Håkan som har liksom... Som har gått vidare, ja. Ja, precis. Intressant. Eller gick vidare. Blev det. Gick vidare. Det gick lite sämre sen på slutet av 70-talet för A-laget i alla fall. Ja. Vad var det som hände? Jag vet inte. Vi var ju där i bakgrunden. Spelarna försvann. Det var ingen bra organisation. Det var dålig styrsel på klubben. Mm. Du hade inte det som finns idag med en stabil styrelse. Och framförallt, jag känner ju till den styrelsen idag medan Roland och Lallo med förresten. Men när jag var aktiv i seniorerna så hade vi ju Svenna Wilson och Bengt Oldvenmark. Mm. Fantastiska ledare och ordförande. Liksom, de drev ju den här föreningen ut efter ett mål.
Ja, vi kommer nog till det längre fram. Men jag är för dåligt insatt, för jag har sett i det så mycket vad som händer där. Men du vet, de hade ju en jävla massa olika tränare. Ja, det hände ju mycket, och många olika tränare. Olika tränare. Om det är 80 eller 81 va, som Tom Lilledal är 80. Tränare. Ja. Och då hade vi även Roger Frilund, han var väl ansvarig för en ungdomssatsning som... Ja. Som pågick där, som satte ganska mycket pengar på, va? Ja, det här är ju konstigt att prata om egentligen, utan guys hade ju de här intressenterna, Bengt Olvemark, Stena Wilson, en man som heter Gullbrandsson, Bo Gullbrandsson tror han heter, han, de samlade ihop massa sponsorer och så fick de ihop en kopiöst mycket pengar, men det låg de inte på laget, utan de köpte en tränare och de köpte in massor med juniorer, och det är ju den vevan vi får, Niklas Sjöstedt, Sören Järlöf, Robert Zachrisson, de tar det, och Tom Liljedahl var ju totalt vansinnig på dem. Ja, han vill ha pengarna till A-laget. Han vill ha pengarna till A-laget, och är det för jävla sketförening som satsar på akademin och inte på A-laget. Så att Tom bara gick i vredesmod. Ja, han var bara en säsong. Ja, han var bara en säsong, och då var Lennart med honom där. Ja. Han var ju assisterande till honom. Mybäck. Ja. Så, och Lennart Filipp var med, han tyckte det var så jävla olustigt alltihopa det, va? Ja, och i det läget då, 80, nu går jag kanske ändå sina förväg, så tar ju guys in, då tar Olvemark och Stärnad över, och då börjar de ju det här, ska vi säga, metodiska satsningen som var att det blir bra sen. Och då tog man ju Bosse Nilsson som tränare, och han var ju assisterande till Laban då. Just det. Och så lyfte man upp mig och Stig Karlsson, för annat hade ju försvunnit. Ja. Så att jag blev ett radarpar med Stig också från 1981. Och då är alltså första året i tredje divisionen? Nej, vi åkte ut då. Vi tänkte första året som seniortränare i Gais, och så åker vi ut. Vi åker ut i trean första gången vi åkte ut. Ja. Och då var det ju så här att han var ju jätteduktig tränare, Bosse. Men han förstod ju vad det brakade i augusti någon gång. Så att jag och Stig skötte ju laget det sista när det var klart där. Det var så. Så, att, så var det. Och han var väldigt olik Tom Lilledahl, va? Ja. Så han var väldigt motpolig nästan. Det, man kan säga att det var precis tvärtom. Ja. Vi ska ta en till bild när vi ändå är lite inne på 70-talet fortfarande. Här. Och där ser vi då Roger Fridlund som hade ungdomssatsningen där på Huk. Och så ser vi då... Men den stora frillan där i mitten, den är ju Lallo. Ser ut som John Squire. Ja, det är Lallo, de som tar den referensen. Ja, extremt snygg. Ja, sen är det ju, om ni vill ha dem, det är ju Håkan Limman som står bakom Roger Frilund. Ja, i västern där. Ja, och sen är det en kille som heter Angel Rios. Och vi hade ju ett gäng där uppe från norra Biskopsgården med massa spanjorer. Så att de var släkt och kusiner med varandra, hela gänget där. Och Anse var ju duktig, han var ju nära A-laget också, men han köpte korvkiosken ute i Askim där, den stora där, och han satt där och tjänade pengar så fan. Sen den här andra mannen där jämte Anse, han heter Stefan Sjönar, Flabben. Han kallades för Flabben för han kom ner från Malmö som höll Flabben. Men han var jätteduktig fotbollsspelare, men han var överens med livet, så han har gått bort. Okay. Ja. Och så är det Lallo, och så är det en målvakt som heter Dick Nordegren. Ja. Han föll 62. Hyfsat bra målvakt. Men på den här tiden så var det i princip två kompising som vi har förstått. Alltså ett från Biskopsgården och ett från Tynnered som utgjorde... Sex jätterna var det, ja. Då ska vi väl säga sista man på bilden här. Det är, Johansson. Johansson, förlåt. Ja. Guldfot. Ja. Ja. Ja, det är en jävla fin bild faktiskt. Ja. När vi är ändå inne på 70-talet då, innan vi går över till 80-talet. Hur bra var Roland Blomstrand som målvakt egentligen? Ska jag ljuga eller vara ärlig? Var ärlig. Roland var ambitiös. Han hade, eller vi hade kan vi säga, så vi hade ju två väldigt bra målvakter. Den andra till Glenn Hall, som blev kampsportare sen på väldigt hög internationell nivå. De var lite olika som målvakter. Roland var ju... ska se om, hur ska jag uttrycka mig väl nu så att han skjuter mig. Han tog det som ingen annan målvakt skulle ta, men så släppte han nog in det de flesta skulle ta. Det var väldigt bra sagt. Jag ska lägga till också bildcred. Första bilden vi såg, den är ju från Blomstrand själv. Jajamän. Vi fått av honom. Och den sista här, den har tagit från Gais historia på Facebook. Det är en väldigt bra grupp.
Ja. Du har skrivit mycket där också. Ja, jag har skrivit en del. Ja. Det är väldigt trevligt. Mm. Men vi går in då på 1982. Mm. Alltså när Bosse Falk kommer in i klubben. Och du är kvar som assisterande då. Man pratar ju med mig, Bengt och Sternard. Och tar upp med mig och Stig då. För vi har ju kommit upp från juniorlaget att Bosse Nilsson får inget nytt kontrakt. De håller på att jaga tränare. De hade Bosse Falk som första valet. Han hade precis gjort en säsong i Kalmar. Mm. Räddat dem kvar via kval. Ja, han visste nog inte riktigt vad han var i livet. Nej. Jo, det visste han säkert, men han hade nog en del att välja på. Men de var så duktiga här och sa att här får en förening som är på väg framåt. Och han... du kan ju forma den som du vill. Och han hade långa samtal med Bosse Nilsson, det vet jag, för det berättade Bosse Nilsson för mig. Ja. Så tog han Bosse Falk. Mm. För det är ändå rätt intressant. Gais har blivit sockningar för första gången i tredje divisionen i sin historia. Mm. Och Bosse Falk är en allsvensk tränare som har räddat kontraktet med Kalmar. Mm. Det känns otänkbart i dagens fotboll. Ja, det tror jag. Men det var den här... Jag vet att prata mycket med Bosse här liksom att det här är bra. Det här är väldigt bra planter. Och jag får forma dem. Ja, man får en helhet. Ja, och sen visste jag om han researchade mig och Stig också då. Att vi var hyfsat bra, men framförallt är vi jävligt lojala mot föreningen och honom. Mm. Och så var det ju också. Ja, just det. Det kom in jättemycket unga spelare där också. Ja. Hur mycket hjälpte det och underlättade det att det är du som är från ungdomslaget? Du hade väl haft flera av dem? Det underlättade säkert. Men det som var... Jag hade ju varit i A-laget året innan där. Mm. Och när man lyfte upp då så var det ju Niklas Sjöstedt. Jag hade aldrig haft honom som junior. Det var Sören. Mm. Robert Saxe som kom lite senare. Det var en kille uppe från Olofstad som hette Mick Andersson också. Så gjorde mycket mål. Men han kom aldrig vidare. Så att när vi åkte iväg på första träningslägret som vi gör då i januari 82. Det vet, så har vi en Kjell Uppling med som är alla 100 år då. Så, och så Sören på 15. Redan då var han där. Och så Sören som 15. Vi hade jätte... Och så hade ju... Någon kastat upp plånboken så var du med oss Flemming Persson och Thomas Eriksson. Ja, det var rätt bra gubbar man värvat in. Du vet, vi hade ju ett division 2-lag då, superrättarna kan vi säga redan då. Ja, exakt. För Flemming Persson, han dansken, han gör ganska många mål. Ja, han var ju fan danslandslagsspelaren. Ja, i division 3. Det är också helt obegripligt i dagens läge. Alltså, vi är skuldsatta, vi är i tredje divisionen. Och vi plockar in allsvenska tränare, danska landslagsmän. Hur går det till? Det var ju att de körde det här parallellspåret. Sternad och Bengt, de hade ju pengar. Det var Gais som inte hade pengar. Ja. Okay. Det var liksom två spår där, va? Yes. Ja, Flemming var ju magiskt. Vi hade ju exet då. Jag tror vi mätte honom någon gång, Thomas Mänkasten. Han kastade 57 meter. Det är otroligt. Du vet, Mossan lärde sig att han stod där nere vid hörnflaggan och kastar in, va? Men det var inte det vi använde honom på, för vi sa att han skulle ta alla inkast på våra straffområden, vid våra straffområden, för han drog ju den 20 meter in på Mossanas plan och det tog Flemming och fick bara drog. De gjorde 2-3 mål på den jävla match. Det är otroligt. Ja. Man går in i den här säsongen så har man ju, som Joel säger, man är ganska skuldtyngd förening, typ 4 miljoner kronor. Ja, det är väl Bengt Olvermark framförallt, va, som gör jävla saneringsjobb. Ja, och stanna med. Ja, jobbar in pengar. De är så här tajta i det här arbetet. Vi ska se här. Gais vinner ju serien, alltså komfortabelt, och gör otroliga 86 mål på 22 matcher. Ja. Mest av alla lag i division 3, 2 och allsvenskan. Ja, vi ska vara jättebra. Helt sanslöst. Och så blir man första kvalrundan ska man ställas mot Järla. Ja. Och det är alla äldre lyssnare nu sitter väl med hjärtat i halsgropen. Ja. Jag börjar svettas. Ja. Ja, men vad hände? För det är nog en sån match, även om jag är född 10 år sedan. Jag har ju hört om den så många gånger, så ofta. Vi mötte ju Järla upp i Järla första matchen, var 0-0. Parentes, det var uppe i Stockholm någonstans. Ja, det var där jag på samma plan som jag vann skytteligan. Ja, så jag hade varit där och de kände igen mig. De trodde att jag spelade, det var jävla roligt. Det var fan inte spela sig 30 år senare. men vi gör en bra match 0-0 mot Järla på. Sen när vi kommer hem, jag vet inte om vi gjorde något fel i den jävla matchen, vi pressar på. Jag vet klart vi gör fel när vi inte gör mål. Det blev 1-1 hemma och de går vidare på bortamål. Sen får de idiotskott, du vet, en sån här
det går inte att förklara. Och tror om det är bängade laddor, den träffar på axeln. Den träffar på axeln, och så går den in och söndrar den. Ja. Men Jalla är väl så små som man... Det måste ändå vara en gigantisk skräll också när Gais varit så fruktansvärt jävla i slag. Det är så... Det, är så det kan, borde inte kunna hända, eller? Nej, det är oförhålligt. Ja. Du kändes dig liksom i föreningen efter det här? Det känns som att luften måste gå ut. Det var skit, och det värsta var att Bosse fyllde år den dagen, så att han skulle, vi skulle liksom fira det här. Ja. Mm. Att vi gick upp. Och, men det blev inget firande den dagen. För det var... första kvalrundan var det var ett kval till sen, och då var det Jävla mot BP, eller? Det vet jag inte. Jag stängde av. Det tror fan det. vi kan väl snacka lite om just Bosse Falk när vi ändå... Här har vi en bild där det ser ut som var lite handgemäng med domare där. Ja. Han var ju ofta uppvisad på läktaren. Inte så ofta som... Som man vill få det till, kanske? Nej, det tycker jag inte. Hur ofta är inte så ofta då? Nej, men så att jag var ju ändå med honom i 12 år, så att han uppvisar kanske mellan 5 och 10 gånger. Ja. Mm. Det låter mycket. Ja, det är ändå mycket som man jämför med Bosse Nilsson som andra har gjort. Ja. Var han lika temperamentsfull innan matcherna som under? Nej. Det här är... Han blir skogstokig om du tänker att han tappar impulsen i vissa situationer, och då är han ute och ropar och så. Men det, han var inte svårt, det var inte svårt för mig att gå ut och ta handen på axeln. Kom igen, vi går och sätter oss. Vi kan tända på det i domsluten. Men han... Jag har ju 2 roliga historier att berätta med honom. Vi möter Blåvitt på Ullevi, och jag tror att det är emellan de möter Dundee hemma och borta, och vi slår dem med 3-1. Och det är ganska mycket folk på läktaren, och Erik Fredriksson blåser och Bosse far upp där, va. Och då kommer Erik, och han var ju inte känd för att vara rolig, speciellt rolig, men han kommer fram och så säger till Bosse att du, jag tror att det är 15 000 på läktaren här nu. Hälften har betalt för att du ska hoppa upp, hoppa över den, rusa fram och skälla på mig, och jag ska springa i full fart och skälla på dig. Nu har vi gjort det, kan inte du sitta på resten? Och det funkade? Ja, det funkade. Och sen har vi en borta mot Mjällby, den är nästan rolig, för jag är från Ask, för han var rolig. Ja. Då hoppar han ut Bosse, du vet, och då kommer Efon springande mot honom, vet, men då springer han förbi Bosse och sätter sig på våran bänk, och så ropar han till Bosse, och du har fan man rätt, man ser bättre härifrån. och då ler han bara, va, så att han var inte så aggressiv, det blev en grej, tycker jag. Han lugnade, jag tyckte inte det var svårt. Man pratar, och han skällde aldrig så att man inte, att det inte var glimten i ögat. Första utbrottet, om vi kallar det utbrottet, men det är ju ganska roligt, då är vi på det här träningsstället på Kanarierna, och då drar exet iväg ett jävla inkastat på hela plan, det vill säga, snubben springer fram och nickar över, och då skriker han bara så här, gör mål. Och så vänder sig snubben, så kan fan, jag har ju solen i ögonen, och då bara, kom hit allihopa, kom hit! Och så, ingen fattar vad det var som hände. Och då sa han så här, lyssna nu, så här, jag kan fan inte köpa en steg och klättra upp och plocka ner den jämbla solen fast ni ska lära er att nicka. ni får fan man nicka i solen i ögonen, lära er det. Du var inte med det. Var klart. Han var rolig. Jag ibland tänker jag som så här att Finde idag känner jag inte överhuvudtaget. Jag tror att han vet vem jag är. Och han är ju så jävla behaglig och trevlig i alla intervjuer. Så att säga. Men det var Bosse bakom också. Det var en god gubbe, omtänksam gubbe, rolig. Fingertoppskänsla i situationen. Att det spelade mådde bra, hur vi ska ha det, vi ska ändra. Jag hör Finde prata om Jonas Lindberg och Mervan. Bosse pratar om Micke Johansson, Tony Persson. Lallo, the lucky round bus kallar han bara, va. Men man blir ju inte kvar i en klubb så länge. Nej. Om man inte faktiskt också har den sidan, alltså. Nej, alltså det är klart att det är enkelt för oss att se bara de här bilderna när han bankar. Men det är klart när han bankar. Men man ljuger ju om det, så för när han bankar och slog sig, det var faktiskt i hans krona. Är det det här vi... Ja, den här är inte det han slog sig, för han bryter ju nästan armen. Efter en hjärnblödning inte leda till klart. Går han över där, hoppar han lite. Som vanligt. Och så slår han lite. Ja.
Men Landskrona hade ju ingen plats, du vet, då hade de betongvägg när han drog den. Ja, just det. Och då han bröt armen, ja. Eller han... Ja, han hade det. Och då var han arg. Då var han riktigt där, för att dessutom var han arg på Ralf Jansson då, för att Ralf hade kapat två gånger och var varnad och det gått en halvtimme. Och så kapar han igen och Bosse skriker bara nej, så att domaren tar inte kortet. Men Bosse tar ut Ralf. Mm. Så att det var många roliga situationer med honom. Men jag skulle inte så vara så nära honom och vilja beskriva att han var en aggressiv människa som gapade och skrek, utan snarare tvärtom, oerhört ödmjuk, omtänksam, trevlig, balanserad. Det var lite i stundens hetta. Ja, det var stundens hetta, och sen blev det lite show. Ja, såklart. Folk gick dit, de pratade. Det var liksom att prata om Gais. Ja, rädda Gais ekonomi genom att spela lite teater på matcherna. Gais på den här tiden, alltså, snackar vi då senare 80-talet på Allsvenskan, hade väl flest, alltså högst publik. Ja, visst. Jag tycker så här, nu ska vi ta på, men när vi är framme på hösten 89 så spelar vi ju en bländande fotboll. Ja. Det rycker på. Det kommer vi till. Ja. Men först ska vi hålla oss kvar i tredje divisionen. Det gör vi. Ja. 1983 då. Man är kvar i tredje division såklart. Ja. Man börjar se den ganska svagt väl. Ja, det var lite skakigt. Men sen ryckte man upp sig. Det var Paulsson som ställde till problem för oss. Och så det var? Paulsson. Ja, just det. Han spelade Grebbestad då. Just det. Gjorde mål där. Ja. Fan, vi förlorade mot Grebbestad borta. Vad fan är vi? Ja, om tjej har man Sten Paulsson så kan vem som helst bli bra. Och jag vet inte, hade det stort sett samma lag va? Ja. Det hände inte mycket där. Nej. Och sen var det ju kval igen såklart, man vann serien i stor stil. Mm. Och då möter man småländska Mönsterås. Mm. Och vad fan, det blev 6-0 i första mötet. Ja. Där man lärt sig läxan. Ja. Från Jäla och borta. Det vi gör en jävligt bra match där nere. Mm. Var det mycket revanschkänsla? Det var mycket revansch, du vet, och vi möttes, du vet, sista kilometern och åkte med bussen på, jag glömmer inte det, liksom med våra supportrar som hejade, fan, nu, det är dags nu, nu ska vi upp. Och sen drar Morgan Lagerby, drar en frispark i krysset efter 10 minuter, och så sen får vi en efter 5 minuter till, och då säger Sjöstedt, nu är det min tur, och så drar han den i samma kryss. Mm. Så vi ledde det med 2-0 och sen gör Främling 2-3 mål. Ja, och då var det klart. Då var det klart. Det är också en match man har sett mycket tidningsklipp från, alltså just på fansen. Det var väl både hyllat och men kritiserat. Hur upplevde ni det, ni som var på plats? Med fansen? Ja, just man har inte tid med dem just då. Nej, jag tycker de har betett sig mycket, mycket sämre på andra matcher, men det är nog inget minnet av att de betett sig illa. Vilka då blir man nyfiken på då? Ja, vi hade en match borta på Oddevold. Jag vet inte om vi hade gått upp eller om vi var i 83 där. Fan, domar fick bryta matchen, de fick tillkalla lite polis och vi hade uppe hela laget på läktaren. Liksom. Alltså, ja, det var värre. Vi hade ännu ett Åtvidaberg där polisen vägrade att släppa igång andra halvlek. Alltså, vad hade folk gjort då? Var inne på plan? Och då var de igång med kontrollen. Men då var han lite rolig, Bosse, för oss han till polisen. Om du sköter åskådarna så sköter jag spelarna. Ja, så här. Men så var det 83. Jag skriver till det här i Facebook och då åker vi hem, för vi sov lite över. Och så in på Nässjö stadshotell, vi skulle äta där på vägen hem. Och då går de av bussen och då säger han till mig, så kom hit, jag prata med honom. Och då tar han in oss i baren där och så bjuder han oss på varsin whisky. Det är klart. Mm. Det är första gången han sa att det var klart innan det var klart. Ja, är det klart? Ja, det var en returmatch också. Ja, det är klart. Och där vinner ni med 3-2. Han gratulerar, det var klart. Ja. Och det här året vinner också juniorerna Gothia Cup, va? Ja, det tror jag. De är ju jävligt bra det här gänget med Sjöstedt och Sören och om Zachrisson har kommit då med. Ja, 84 är vi på nu då. Ja. Då man snackar om Gothia Cup. Gais har dragit sig ur det redan 81, alltså som arrangör och så. Och det börjar väl typ 84 med att Häcken begär Gais i konkurs för utebliven betalning eller något sånt där liknande. Jag kommer inte ihåg. Men det är då det här händer, det här med de här famösa videoskärmarna i Nordstan som man får istället.
Det var inte så jävla svårt. Nej. Hur var snacket då? Liksom, när detta... Jag kommer inte ihåg. Vi var inte så involverade i det. Det sista jag gjorde på Gotia Cup, då hade jag... Vi hade en åldersgrupp med en engelsk kille som heter Patterson, Kenneth Patterson, 59. Han äger alla de här jävla jumbotronerna idag som är på OS och sånt. Han är stor som fan. Och så hade vi en tysk ledare som heter Hans Wilken. Och vi tre gjorde en enkät i alla lagen där vi egentligen var ute efter så här. Om vi erbjuder resan hit, hur ser du på hur vill ni bo och alltihopa? Och den sammanställning och den rapporten vi gjorde... Den tog häcken och öppnade Olka-resor med. Mm. Så hade vi bara varit lite mer att vi skulle förstått att det var våran och tagit någon copyright på den och patent på den, så hade vi tjänat mycket pengar på de resorna. Mm. Jävla häcken. Jävla häcken. Det är första och sista gången man säger. Ja, vi är 84 då. Vi har några gubbar som lämnar. Flemming Persson, Exet, Snubben Andersson, Morgan Lagerberg. Det är många som lämnar. Det är lite halvgenerations... Det är många bra spelare. Håkan Lindman har också lämnat. Han går till Karlstad, va? Men bara ett år innan han går till Malmö. Jag tror inte han är där så länge. Nej. Det är bara jättekort. Vi har ju någon vecka ledigt eller två veckor ledigt på sommaren och då drar han inte med några gejskillar utan med några kompisar, så drar de till, jag tror det är Grekland, och han går på en flicka där, en fantastisk flicka som heter Anna. Hon blir ju mamma till hans barn sen. Och han blir ju dödskär, du vet, och det var en Karlstad-tjej och hon ville ju inte flytta ner. Och så försökte Geis, men man kom inte överens, så att då flyttade Håkan upp. Det blir inte så länge där då. Nej, och sen kommer ju Malmö upp. Och möter dem i Svenska Cupen. Och då tror jag att de vinner till slut med 4-3 Malmö. Och Håkan gör 3 mål. Han har ju ordning på hela Malmö. Så att då tar ju Roy ner honom till Malmö. Och han vinner ju SM-guld sen. Med Malmö. Vinner SM-guld, han är bra. Han var riktigt bra, va? Han är riktigt bra. Ja, och tråkigt för Geis att tappa honom. Ja, men jag tror för Håkans utveckling så var det, ja, det bra. Var det bra. Det är klart, det är en annan nivå. För du vet, 1984-85 så kom du inte in i Malmö om du inte var jävligt bra. Ja. De är få spelare utanför Malmö står. En annan som kommer in i alla fall, det är ju Samir Bakao. Ja. Som, han är väl typ 28-29 när han värvas in. Ja, för 54. Ja, ja precis. Han är 29. Gyllene Geis-året, 54. Ja, exakt. Det är väl, han kommer ner på en fredag, va? Och ni har träning på kvällen och så är det matchdagen efter. Nej, jag tror att han landar på fredagen och så tränar vi på lördagen och så spelar vi på söndagen. Och det är den här famösa, där Bosse Falk tyckte inte jobba hem riktigt, han skrev go home. Han har många kvaliteter, Bosse, man var ingen språkgeni. Så att 90% utav all konversation med Samir i 70 års lig. Ja. Du är bättre på språk. Ja, men Stig var ju duktig. Så att, vi hade inga problem med det. Men Bosse tyckte det var jobbigt och han var inte världsbäst på det. Han hade andra kvaliteter. Men Samir lärde sig att förstå honom. Hur var Samir när han kom? Var det så att du märkte direkt där först att jäklar, här har vi något som vi inte haft innan? Ja, han höll nästan Conny Alfredsson-klass. Det märktes direkt. Han var smidig, han var teknisk, han hade bra uppfattning. Han hade kanske inte det tänket som vi hade, att man... Att du ska jobba hemma också. Och då skriker Bosse gå home, va. Men sen hade vi ju förmånen, turen att ha kanske den spelaren som betydde mest för oss under hela året, Elena Kreivi. Han kommer förstå året efter. Ja, men ja, det kommer han året efter. För han gjorde ju Samirs jobb bakåt och sitt egna jobb bakåt. Och då spelade liksom en defensiv, en offensiv på mitten. Ja, och han var ju... Skulle du ta sig på Bosse, så var den bästa spelaren, det är Elena. Jag har tagit ut direkt. Kanske kan ta och snacka om Lennart Kreivi direkt, för det är ju ändå ganska intressant. Han kommer 85 från division 7. Ja, Pallo. Ja, spelade 144 seriematcher i rad. I rad, ja. Det är otroligt. Så ingenting. Obrytbar. Ja, så ingenting. Nej, inte på plan heller. Nej, inte på plan, jävlar. han lägger ner proffskarriären 90. Ja. Ja. Och enligt, när man läst 100-årsboken här, enligt Bosse Falk, missar han en enda träning? Nej. Inte? Nej.
Det står enligt på sig för att hans mormor hade dött, så han fick åka hem och... Ja, jag tror att det var någon gång han fick åka hem till Finland och med på någon begravning. Ja. Det kan stämma. Ja. Missat en enda träning på 6 år. Ja, det... Han sa, jag ser att ni har Malmö-matchen, det var bara så här, want to keep number 6. Den har sprungit sönder Stefan Svarts och Jonas Sten i samma match. Mm. Ja, det är otroligt. Ja, det är helt otroligt. Men han var alltså från Finland från början, men spelade fotboll i... Jag vet inte om han var ju finn om man säger så. Ja. Men han var ju uppvuxen i Bergsjön och, och gått i skolan där. Och så Lasse Krantz var ju med i det här gänget med Olvemark och Sternard. Och Lasse åkte ju runt och tittade på spelare. Och Lasse hittade honom på en gata i Bergsjön. Jag menar, det är ju duktigt att Lasse ser att det är ju för fan en det bästa vi har sett någonsin. Ja. Så jag menar, det är så, han går ju från division 7 och in i Superettan, om vi säger då var han Superettan direkt och spelade bara på sig. Sen spelade det ingen roll om det var allsvenskan, han gjorde sitt jobb. Ja. Men om vi är kvar på 84, va? Hur, den säsongen, det är liksom Söderettan eller Superettan, och det var en stabil mellansäsong typ? Ja, vi etablerade oss och vi förstod att vi skulle kunna mäta oss, och vi förstod att med hårt jobb och rätt attityd så har vi möjligheter att nå allsvenskan. Just det. 85 då, då är det ju Söderettan igen. Man kommer på en andra plats. Det är 4 poäng bakom Elfsborg som vinner serien. Kval mot Djurgården. Den får också folk hjärtsnurp, tror jag, när man nämner det. Det får jag med. 85. När Gais förlorade mot Järla, då räknades ju bortamål. Men när det var mot Djurgården, då var det i förlängningen, va? Det hade varit 0-0. Och då gör Djurgården... Gais gör mål och Djurgården gör mål. Men då räknas inte bortamål på stadion. Enligt svenska regler, ska ju nämnas att detta var ju inte så internationellt. Det är ju precis som du säger här då, att Blåvitt möter ju Mechelen i dåförande Champions League och går vidare på 2-2 på bortaplan. Men det är inte så att de kommer ner när matchen är slut och berättar den regeln, utan vi vet ju om vad det är som gäller. Men man kan ju tänka än idag, hur fan kom det så att man ändrade just den matchen, för det är den enda matchen man har ändrat. Ja, det är faktiskt... Vet du vem som gjorde deras mål? Djurgården? Nej. Han blev engelsk landslagsman sen. Teddy Sheringham? Ja. Jaha. Det är fan. Då gillar jag inte honom längre. Nej, nej, det är han som gör målet. Men vi har lite andra minnesvärda matcher från året. Vi har ju en bild här. Det är alltså Halmia borta. 6-0. Steve Gardner och Semih Bakao ser på bilden. Båda gör hattrick. Ja. Jag det måste jag säga att jag har lite svaga minnen, men det förvånar mig inte att de gör hattrick. För det var två riktigt duktiga fotbollsspelare. Just det. Sen visste ju en till match, nu har vi ingen bild på den, men Degerfors borta. Ja, den var väl riktigt jävla hård, va? De gick in och bröt benet på Stigården bland annat. I någon duell. Ja. Den var jobbig den matchen. Bosse, det är nog enda gången jag har sett honom riktigt ärligt förbannad. Liksom, han var skogstokig på domaren som inte visade ut. Göran Holte var det, han gick ut i Norrköping sen. Och de hade ingen läkare där som kunde ta hand om Steve. Och det var fullständigt jävla kaos. Det var en rolig match. Och sen fick vi åka till, kan det vara Karlskoga, vi fick åka till och hämta Steve. Då hade de gipsat benet. Och då såg vi tar med oss honom hem, för det är bättre för vår läkare då. Vi hade ju Per Renström att han tittade på honom. Han var borta länge då? Han var borta länge. Fy fan. Riktig grissituation. Ja, det är väl, är det inte någon mer match senare på 90-talet och Degerfors, är det något derby mot Örebro när de sparkar ner någon som också bryter benen typ? Ja, det kan det var matchen, man liksom, det var så onödigt. Ibland kan man förstå att man rycker någon i armen för att de inte ska göra mål och dra någon bakifrån när de står ensamma på mållinjen, va? Men det här var helt onödigt, det var inte ens en målchans. Ja, lite Walter Thomas junior för oss semi-unga. Kommer ihåg, han sparkade benet av Peter Elmander och ett gäng gubbar till, va? Han slutade väl, man hade brutit 3 eller 4 ben genom sin karriär, tror jag, Walter Thomas junior. Gamla ÖIS-brasse mittbacken. Jävligt. Men just 85, många äldre säger att det är en av de
roligaste alltså den mest roligaste fotbollen guys som han spelat. Vi spelade jätterolig fotboll. Ja. Vi var jätteduktiga. Det var kvickt och offensivt och ja, fartfyllt. Vi var och då hade vi fått in de här ska vi säga småpojkarna. Då var de ordinarie och Sjöstedt, Sören, Robson, ja. De och så och de var ju helt befriade från rädsla. Och så att de gjorde ju framförallt Robson, det kan vara för jävla bra bort, Djurgården borta. Mm, just det. Vi går till 86. Mm. Ja, vi är kvar i Söderettan. Tony Persson kommer in från Kalmar. Mm. Talangen Mikael Bäckgren, flyttas han upp eller? Nej, Micke kommer från Frölunda. Frölunda. Han hade spelat med dem då. Och kom många killar därifrån på den här tiden. Han var lite glad på oss, Bertil Kristiansson. Nej. Vi bara hade Mikael, Nofors och Martin. Mm. Nu var han Fulin heter han nu va? Martin. Ja, just det. Martin Karlsson heter han ju då när jag var där. Joakim Nofors. Joakim Nofors och Martin Karlsson. Mm. Och Bäckegren, ja. Just det. Man blir trea i Söderettan det här året. Obesegrad på bortaplan. Hållit nollan 17 gånger av 26. Mm. Det är ändå helt sjukt. Då var inget kvar den här säsongen, va? Nej. Bara ettan som gick upp. Ja. Och det blev Västra Frölunda som gick upp. Ja, det var det, va? Ja. Hur var det att missa här tre år rad? Här är ni ändå nosa på det gång på gång. Och jag påstår ju så här att vi var ju bättre fotbollslag 85 än vi var 86. Ja. Jag tror att det är två eller tre omgångar kvar när vi förlorar mot Myresjö hemma på Ullevi. Mm. Och då är det ju kört. Och då märker man oron i gruppen. Samir är på väg, Köl är på väg, Robson är på väg. Man märker att att de spelar i Allsvenskan nästa år oavsett. Va? Det känns av så tydligt i gruppen. Vad det som händer, va? Ja, Köl han lämnar för Elfsborg, va? Ja. Men ja, det blir bara en säsong. Ja, det blir med Samir också tror jag. Ja, han är i Västra Frölunda. Ja. Ja. Niklas Sjöse går till ÖIS och han är väl fortfarande ÖIS mesta allsvenska spelare, va? Ja, tror jag. Det är ändå sjukt. Men du vet, det var en stabil mittback. Ja, och han gör nog också rätt som spelare allsvenskan för att han är sällan en halvat med oss. Ja, ja. Sen är det första tävlingsmatchen mot Blåvitt på 10 år i cupen där Gais vinner med 3-1. Mm. Hur var det efter 10 år utan ett derby? Men är det 86? Ja, lite... Eller vad jag har kollat upp. Så ja, det kanske det är. Ja. Ja, ja. Ja, det var bra. Ja, 10 år måste det bli, för 76 är ju när man det var bra. Och då, jag vet att Bosse hade en idé om hur man slår Blåvitt. Mm. Och det är den här matchen, vi vinner med 3-1, det är då det här hände med Erik Fredriksson också. Då skulle man spela på Lenna helst eller Tony, så skulle de gå på ett tillslag diagonalt över deras backlinje. Och det gjorde vi, vet du, vi gjorde 3 mål på det jävla sättet. Peter Larsson är vansinnig, Hussein är vansinnig. Liksom så här. Och Glenn är ju rolig gubbe då. Så här, fan, ni har kommit på hur ni ska slå oss. Ja, det är klart. Spela med till slag över deras backlinje. För när de två skulle vänta och börja springa bakåt, då hängde de inte med kul. Nej, just det. Men övrigt den sången, det var ganska många skador. Alltså, ja. Stig Gardner hade ju sitt benbrott. Ja. Samir fick opereras, va? Ja, är det då? Ja. Jag tror det. Ja. Många som var borta. 86, han är hos oss då. Jo, det är han. Han är 86 då. Mm. Det är 87. Ja, 87 var han borta. Men vi går till 87 då. Ja. Då är det ju liksom, då är det ändå året det hände. Man får in Alan Dodd, engelsmannen, med över 500 seriematcher för Stoke Wolverhampton. Ja. Kommer från Elfsborg. Ja. Magnus Gustafsson, Janne Lundqvist kommer in. Ja. Ulf Johansson från Malmös B-lag. Ja. Larven, va? Larven. Ja. Jävla smeknamn. Jävla gubbe. man kan säga så här också. Man får inte glömma av att när Magnus kom så kom det en kille till som heter Henrik Wallén som var en mittback. Mm. Och Henrik hade all potential att bli en riktigt bra allsvensk fotbollsspelare. Men han drog av korsbandet och sen ledbandet och så kom han till bra. Men han var duktig. Jag tror han tränade Lindome här för något år sedan. Mm. Ja, just det.
Men hur kommer det sig att ni lyckas detta året? För om man liksom bara i retrospekt kollar tillbaka på trupperna, så känns det som att ni är bättre i 85 som du säger, och ni är nära flera år. Det känns nästan som att det ska gå åt andra hållet här, så alltså kanske lite luften nu då, att det bara ska bli pluspunkt på ingenting och istället så vinner ni. Jag har nog väldigt svårt att svara på det, för jag delar din uppfattning att vi är bättre, men jag tror så här, vi fightades kanske mer, vi hade inga stjärnor, vi förlitade oss inte på Samir. Lenna sprang lika mycket, och så kom Tony in, och Tony, han hade ju varit landslagsspelare bara något år innan. Och han var ju så oerhört klok. Och ändå kvar de här äldre veteranerna. Men jag har ingen bra, svar på det. Nej, men det var väl ett bra svar. Inga stjärnor att kämpa med. Det låter som en klassisk framgång, eller en klassisk nyckel till framgång. Så är det väl, att och framförallt när man hade Samir, alla visste ju att han kunde göra precis vad fan som helst, när som helst. Liksom, om man gjorde ett mål eller två mål eller tre mål, men vi var ganska övertygade att motståndarna måste göra två mål varje match för att vinna. Sören Järnlöf har blivit en riktig kugge vid den här perioden. Han hade hållit 30 nollor av 49 matcher på två säsonger. Det är ju helt... Han är född fel, du vet, han är född fel. Han skulle inte ha varit samtidigt med Ravelli. Nej. För då har han varit landslagsmålvakt. Det är helt sjukt. Hur bra var han egentligen? Han var jävligt bra. Ja. Han var ruggigt bra. Ja. Jag kommer ihåg en match vi spelade borta mot Helsingborg. Då hade de värvat han, den här gamla forwarden från Malmö, Thomas Sjöberg. Och han var ju liksom ändå stommen där och spelade VM 78, och de... Och första kvarten var de inte utanför, eller vi var utanför våra straffområden. Man sa, vi kom inte in på motståndsplanen, vi kom inte ut i våra straffområden. Och så att de har 20 avslut på första kvarten, för allt va. Och bland annat så kommer ett inlägg från han Langgren som han möter med skallen. Sjöva 3 meter från mål i en sten, och tyst och Sören upp och plockar den. Vet vi, bara så har vi lite sant. För det var mot, alltså var just Trelleborg man fightades mot här, här hela säsongen. Ja. Och det var väl inför sista matchen va, som de skulle möta Kalmar AIK borta va? Och Kalmar räddar poäng, som jag räddar i stort sett Gais kvar i toppstriden. Det är näst sista omgången. För, vi möter Kalmar i sista och så möter Skövde Trelleborg just i det. Trelleborg. Vi har lite bilder på det. Vi kan snacka lite faktiskt om cupfinalen först. Gais slår ut Malmö i semifinalen i cupen. Hur, alltså, hur stort var det? Det var jättestort. Du vet, man är ju ett bra lag. Det är väl Sveriges bästa lag. Det var halva landslaget. De blir ju dessutom internationella stjärnor. Va? Jag tror att Patrik Andersson spelar, och han, om man tänker man så här, han har varit lagkapten i Bayern München, lagkapten i Barcelona. Då är man stor. Ja, visst. Här har vi en bild. Det är ju liksom från själva TV-sändningen då. Gais Kalmar FF på Råsunda. Och det är två Kalmar är väl uppe i Allsvenskan här, va? Nej. Är de också andra lag? Vi har varit i Kalmar 3 veckor innan de slått dem med 3-1 här nere. För Gais gör väl en av de sämre matcherna för säsongen här, va? Vi kom fel. Då bjöd ju förbundet vi skulle flyga upp med fruar och allting, och det är ju inte speciellt roligt att ha med fruarna, för då får man ju uppföra sig på ett annat sätt. Men du vet, när vi kommer till Landvetter så fanns det ingen pilot i planet. Asså. Så vi fick stå där i 2 timmar tills de rekvirerade en buss. Och det var någon jävla gammal buss. Vi fick åka buss upp till Solna. Herregud. Så att det var kämpigt. Det var ungefär som i år, va? Var det inte Halmstad som skulle flyga, så det skett sig, och fick ta buss till någon match här i Stockholmsområdet? Jo, det var det, va? På tal om ingenting. Men som sagt, vi var inte bra. Vi var kassa. Ja. Här har vi en till då. Det är själva liksom laguppställningen här. Ja. Från cupfinalen. Det är ändå ett namnstarkt lag alltså. Ja, verkligen. Precis. Mikael Daddy Cool Johansson. Ja. Som mittback. Ja. Han är slutat av sin karriär här, eller? Eller hur många matcher gör han? Han kör 89 med. Ja, han har ändå några år kvar. Ja. Ja, han var, så länge han var så var det ju oerhört stabilt. Då snackar vi om sista matchen istället. Ja. 87. Och man möter Kalmar AIK på hemmaplan. Ja. Här har vi faktiskt programbladet. Med Lenna. Med Lenna Kreivi på bild, ja. Ja, då vinner vi.
Precis, vi har fått de här bilderna, både den här och svenska cupfinalen, från Twitterkontot och Instagramkontot Nostalgic Afternoons. Han har ju faktiskt gett oss väldigt mycket till våra avsnitt. Vi får ju en gratis chans här. Omgången innan där Kalmar AIK i sista sekunden puttar in ett mål mot Trelleborg. Så de kryssar. Ja. För Trelleborg och Gais har samma poäng i inför sista. Ja. Och Gais leder med ett extra mål. Ja, vi har något mål mer än dem. Ja. Och Gais möter Kalmar AIK på hemmaplan. Ja. Och Trelleborg möter Skövde på hemmaplan. Och Skövde gör mål mot Trelleborg, va? Det blir 2-2. Ja. Det var ju mitt jobb att följa med där på radion. Då hade man ju bara haft någon sån här instick i örat. Men jag fick ta med mig transistorradio. Och han var ju rolig, Bosse, med det. Han är lite, när man tänker efter, lite för det här med att han ville att jag skulle ha radio. Jag fick aldrig börja matchen på bänken, utan första 10 minuter fick jag sitta högt upp på läktaren. Det var så? Ja. Och sen ska jag komma ner och ge. Mm. Här har vi ju en bild på där du står med transistorradion. Ja, det är det. Ja. I bänken här. Ja. Det här är från matchen då? Ja, det är från matchen. Det... Var du nervöst att lyssna på radion? Nej, det var loket, du vet, som var programledare. Du vet, det var ju sportradion, så att det var ju mycket jävla babbel och musik. Och så, kom den här signaturen och så... Det är ju, om vi är på matchen här då, slutet, så leder vi ju med 3-0. Det blev det väl också. Och då kommer loket in och säger att vi ska gratulera Gais till avancemanget, för nu har Thomas Poletten Larsson putt in bollen i mål. Och det står 2-2 och det är 5 minuter kvar. Kan man lösa det, va? Ja, och då är Bosse ute på linjen och pratar med någon av spelarna. Så jag går ut till honom och går över den här bänken eller sargen som är där, och så säger Bosse, på rätten har jag 2-2. Så tittar han på mig och han fattar inte vad jag säger. Men sen när på rätten ramlar ner, då hoppar han över, och det finns ju ganska bra klassiska bilder. Han står framför klacken, så här, då är han ju helt loss. Det var ju helt loss när han förstår att det är dags. Och sen fick jag ju, jag hade ju sådana uppgifter, så att våran match är slut. Men jag fick ju ta order från honom, så jag skulle lyssna färdigt innan jag fick gå med och fira. Så att jag var tvungen, så att jag kunde komma ut och säga att det är slut, det är klart. Ja. Och den enda som förstod att det var lite oroligt var Sören. Mm. För Sören kom ut till mig istället för med laget. Ja. Är det slut? Nej, Satina, det är slut. Det var nog ganska lugnt när ni vunnit med 3-0. Ja, vi vunnit med 3-0 och det är 5 minuter kvar. Och vi leder också. Vi har ett eller två mål, så att det är ju helt jävla lugnt. Den bilden var från 100-årsboken faktiskt. Ja. Och här har vi fått en bild. Ja. Det är från firandet på plan då. Ja, firandet på plan, ja. Grattis, ni klarade det, Gais, står det på storbildsskärmen. Ja. Det har vi fått från vår vän Oskar Lenhav. Väldigt, väldigt god bild alltså. Ja, det var fantastiskt. Det var roligt. Vi hade kommit dit vi ville. Vi hade slitit jävligt hårt. Vi hade tränat mycket, vi hade spelat mycket. För här är det också sådär 12 år utanför högsta serien, va? Ja, så jag tror man åkte ut 75 där. Just det. Nej, det var kul. Det var roligt. Ett fantastiskt Gais då, med både cupfinal och avancemang. Och så gick vi upp, du vet. Och så nu vet jag inte om det är sant, jag säger, men ryktet säger att jag tror att både Fekul och Samir ringde samma kväll och sa att vi kommer tillbaka. Ja. Mm. Det är faktiskt otroligt. Och Samir efter sin operation och spel, jag tror att han blir lite tuffare i närkampen. Ja, han blir lite en helt annan. Plus, du vet att han var mer... Han var mer van med oss, va? Han kunde skoja med oss, han skämtade, han var mer delaktig. För Samir var en jävligt god kille med glimten i ögat, rolig och så. Han började lära sig svenska ord och vi skrattade så vi tjöt när han skulle prata med oss. Va? Det var en god kille och han var mer van med oss, han var inte rädd och han var ganska trygg med Gais. Va? Ja, jävla fint. Vi går till 88 då, helt enkelt. Och det är ju så när... Både Samir och Uffe Köl återvänder, så blir det den här gyllene triangeln, kallades det väl, med Steve Gardner och de två killarna.
Hur bra var det när de var på de plan var samtidigt? De höll ju oss kvar där. Det blev ju så här någonstans att Bosse, här kommer på hans ödmjukhet, Bosse hade varit iväg någonstans och sett det här som, om du tänker det, som Liverpool och Manchester City praktiserade då, att kombinera mittfältsspel med försvarsspel, liksom för samma spelare som flyttar upp och så här. Så att då, och då tyckte han, och det hade han nog rätt där, att jag har ju Robert Zachrisson som är lika bra offensivt och lika bra defensivt och kan göra kan göra 50-100 meters lopp under 11 sekunder. Mm. För det ändrar man lite i uppställningen. Ja, vi vänder det. 5-3-2 och så. Eller? Ja, vi vänder och skickade ner så hade han 5 spelare. Och då fick vi inte ihop det. Nej. Vi fick inte ihop det riktigt hur vi skulle göra. Vi hade ett oerhört bra B-lag, eller alltså trupp då. De här, jag vet inte om ni kommer ihåg, de här Kent Olsson och Fimpen, Fredrik Elofsson, de sprang ju in och ut på varenda jävla match vi hade, varenda träningsmatch vi hade, va. Mm. Fan, Bosse lite säkert klara det. Och Micke Johansson var bekymrad, för nu skulle de ha 2 där och de skulle markera, och de 2 skulle inte markera för de skulle vara lite högre upp. Vi var inte mogna för det här, va. Men vi åker iväg i alla fall. Vi börjar Allsvenskan hemma, tror jag, mot Norrköping, tror jag. Och vinner med 2-0, och Magnus gör väl båda målen, tror jag. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg det. Ja, premiären tror jag är Hammarby, va? Ja, Hammarby är det kanske. Uh-huh. Det stämmer, Hammarby. Ja. Och sen har vi lite förluster, men då ska man komma ihåg här att Sören är skadad. Ja. Micke är skadad. Jag tror att någon mer är skadad. Och jag får med mig dem. Vi är uppe. Jag har med mig dem på en fredagkväll till Myresjö och säger till Bosse att jag ringer Bosse från deras klubbhus och säger att Sören håller, Micke håller nog. Och om, jag vet inte om det är Göransson, jag vet inte vem den tredje är, det är något så här. Men vi åker upp och möter Djurgården där och förlorar med 5-1. Och då åker vi hem och då sitter vi på planet och diskuterar. Och då säger han så här, fan, vi kan inte åka ur Allsvenskan. När vi har gått upp här, vi kan inte, vi går tillbaka och spelar. 4-4-2 då? Ja, och då har han ett bra samtal, det vet jag, med Lallo och Micke och Tony. Ja. De är där och hela laget stöttar upp honom till 100%. Vi har testat det, funkar inte. Va? Och de är ju oerhört lojala här, Micke Johansson och Lallo och Tony, mot både Bosse och klubben. Mm. Och det ska de väl ha aldrig lås för att hade vi fortsatt att förlora det så hade det kunnat bli grinigt. Men de var så starka i sitt ledarskap, som The Locker Room Boss kallade Bosse dem. Mm. Ja, så att det var, vi vände ju där och jag tror att vi kom 7-8, va? Vi kunde inte begära mer. Ja, just det, 8 tror jag. Mm. Man kryssade mot AIK och sen slog man väl Frölunda borta, tror jag, på Rödalen. Ja, men vi kände att vi var ganska stabila. Mm. Och sen hade vi fått en spelare, du kanske med, Mikael Marko från Kalmar. Just det. Och vi fick också in en stabil svensk spelare som kunde gå in tillsammans med Tony och de här andra och tala om liksom hur det var. Så här måste det vara. Mm. Så här tränar vi. Sen har vi ju en match mot Malmö FF. Det är väl det är Martin Dahlin som gör 1-0 innan Samir Bakao gör ett hattrick inom loppet av 20 minuter. Mm. Ska vi kolla på det kanske? Ja. Går. Han kom inte med i Tunisiens landslag. Kommer inte med. Är det 88 den här? Det är 88. Men mål kan han göra. Titta här. Mot Malmö FF. Det betyder 1-1. En viss Martin Dahlin hade gjort 1-0 för Malmö FF tidigare. Ja, det är högkvalitativa bilder. Och så är det Ulf Johansson som filmning, va? Tar som hand om Malmö FF-försvaret. Det är ingen straff där för Martin Dahlin, men domaren blåste. Säker straff i alla fall. Och så gör Bakao sitt andra mål. Och här kommer det tredje. Och så har vi lite gruff i situationen. Duell med Mölle. Får han tag i bollen och slår in. Här och det blir Johnny Feder som står i målet. Han blir ju skor. Han kom inte med i Tunisien. Det är bara några minuter på matchen. Så när vi går in, vi har tackat och går in, så rusar han in i vårt omklädningsrum. Och ska veva. Men som tur var så var Håkan Limma 2 meter bakom honom. Så han tog ett tag igenom och lyfte ut honom. Mm. När han skulle ha tagit Samir då? Ja, eller? Ja. Det var så. Ja, men det tyckte inte Håkan. För Håkan och Samir var väldigt bra kompisar när de spelade ihop. Det funkade väldigt bra när de spelade tillsammans. Va? Ja, just det.
Johnny Fjäder är väl fortfarande känd för sitt temperament. Han är väl målvaktstränare i Malmö idag. Ja, just och är väl, han är väl lite som Bosse Falk då, att han har blivit uppvisad ganska många gånger. Men på tal om 4-4-2 och spela med fem backar och så. Var ni väldigt inspirerade av Roy Hodgson som ni möter till exempel då i Malmö här i den här semifinalen ni vinner, va? Var det liksom det som gällde hela det här 80-talet? Man kan säga så här att när de kom, Bob Houghton kom till Malmö, så förändrade de ju sättet att tänka. Mm. Man gick över, man hade ju då Laban som förbundskapten som skulle styra, och då hade man det man kallar kombinationsmarkering. Det var jag fick lära mig på alla träningskurser och sånt där, va? Mm. Att vi spelar både man-man och zon och så här. Och sen kommer de här då som är totalt ointresserade av att markera spelare. Nu jagar vi både ungefär som man släpper ut både till femåringar. Bara att du gör det organiserat. Press med understöd och hela och man visst kommer man efter det, och så kommer Roy Hodgson. Roy är ju inte gammal, han är bara 27-28 år. Han kommer till Halmstad och tar SM-guld med dem direkt. Ja, det ryktas att du till och med varit och spionerat på Bob någon gång i tiden. Ja, jag var och tittade på Bob. Gömmer i buskar med kikare då? Typ. Ja, nej, han var väldigt transparent. Man kunde skriva till Malmö och säga att man kommer och tittar. Så att det var ju många konstigheter. Och Roy Hodgson var också väldigt transparent och noga med att diskutera. Den enda som har nekat med tillträde var Nisse Bäckham. Gamle blåvittränare Nisse Bergham heter han. Ja, mycket väl. Vi tränar koll på dem. Ja, vi sa det. Man kom ju åtta det här året. Samir Bakao vann den interna skytteligan på 10 mål. Ja. Han är 34 år vid den här tiden. Ja. Han är ju faktiskt med i Mr. Hattrick-tävlingen som vi ser bild på här. Här är ju otroliga bilder. Det var, vad var det för gick på egentligen? Jag vet inte. Men någon inomhushall man liksom gjorde någon sån lekar och skit. Gjorde du hattrick så blir du uttagen till någonting. Ja. Och de här killarna då får väl anta att de har gjort hattrick. Ja, det får vi se. De har en hatt på sig, det står Mr. Hattrick då. Vi ser ju här längst fram i mitten Stefan Rehn i Djurgårdsröja. Jag tror han vann den här Mr. Hattrick-tävlingen. Jävla... återinför den genast. Ja, det är ganska roligt. Har vi någon hattrick i år hittills? I Guys? Nej. I Allsvenskan? Ja. Skulle Kiese Thelin då? Ja. Har han bara gjort två mål gång på gång? Jag vet inte. Ja. Men vi går in i 89. Det här ska ju bli ett jävla klang och jubelår. Det blir kanonår. Ja. Man får ju ut då Steve Gardner och Ulf Johansson lämnar anfallarna. In kommer Joakim Nåfors då från Västra Frölunda som vi snackade om innan. För en rekordsumma på den här tiden, 800 000 kronor. Ja, jag tror att de fick betala pröjsa bra för Joakim. Ja, han var riktigt sur, han Kristiansson i... Han hade liksom ingen kärleksrelation med Guys. Nej, det har man förstått. Säsongen var väl som vanligt, började ganska svagt. Ja, så ja. Ja. Och så var det var nästan nära nedflyttning ett litet tag. I början det funkade inte alls. Ja, vad var det ni hade gjort då? Jag vet inte. Jag kommer däremot ihåg när det vände. För då hade vi varit uppe i Degerfors och spelat och åkt ut i kuppen. Sen två dagar ska vi åka ner till Dresden, och det var ganska intressant för att Bosse Augustsson, som var hjälptränare till Roy i Malmö, hade ju deras spellag. Så jag var nere med våra spellag och mötte Malmö. Och då frågade han mig, kan ni tänka er åka ner till Dresden och vara med i en fyramansturnering? Försäsongsturnering, med Dynamo Dresden, och det var ett holländskt lag och ett belgiskt lag med. Och jag sa, fan, det kan jag bestämma, jag får ringa Bosse. Vi ringer Bosse, så vi gick in där, och vi var inne i Rosengård där, vi vågade gå in där och spela. Vi kamlade något omklädningsrum eller någon vaktmästare, så ringer Bosse och sa, ja för fan, det kör vi på. Det är alltså sommaren 89? Liksom. Ja, sommaren 89. Åker ner till Östtyskland? Ja, då åker vi ner till Östtyskland och
Ja, det du skrattar, jag håller på att skjuta ner mig på gången. Men var det inte jättekontroversiellt, eller var det... Jo, nej, du vet, det var ju inte som att komma till Danmark precis, va? När vi gick av båten, vi blev visiterade och de höll på med, så vi skulle på ett tåg, och när vi äntligen kom på det här jävla tåget så släppte de hundar under tåget för att visa sig att folk kan ligga under och där, och så drog vi iväg, va? Och så mitt ute i Tjotaheiti någonstans så stannade tåget. Och så tänkte jag, vad fan händer nu? Och då kommer det en sån här man med fyra olika stjärnor på sig och började domdera. Mm. Och skulle prata med manager då. Och jag var inte så här på tyska, men jag förstod att han ansåg att våra biljetter var ogiltiga. För de var inte köpta i Tyskland. Nej. Och det var det inte heller. Men efter, då kommer han, Bosse, då är han ju helt i sitt esse. Så får jag försöka säga till honom. Nu får du inte gå på och skrika, utan nu ska vi lösa det här. Och då sa han så här, då tittade han på en stund, så tog han den jävla gubben. Och så kom, och var det tok. Och så gick de in i en kupé. Och efter en stund så kommer Bosse ut och den här jävla konduktören går iväg. Och så sa, hur gick det då? Nej, men vad fan, de tror att allt är guld. Jag gav honom tre klubbnålar och sa att det var guld. Nu åker vi. Det är otroligt. Ja, så ja. Åker vi ner. Och så kom vi ner. Sen var det ju så här, vi var ute ganska mycket och spelade utan att vi spelade i tipscup. Och vi var ute upp. Och då fick jag alltid ta på mig att jag var managern, presidenten. Som var där då, jag tror jag skrivit om det här då, och vi kommer ner, och det är den dagen Östtyskland och Västtyskland ska få samma valuta. Så att de vill ju ha in västtyska pengar, de vill ha D-mark. Och då säger den här mannen till mig att du, om det är så här att du vill köpa en spelare, så säger du till mig. Ja, visst. Så vi satt ju där på någon jävla tribun. Och så säger jag till honom, den rödhåriga åttan, den han köper vi. Ja, men du ska då 800 000 i D-mark i cash. Ja, men jag löser till det härifrån. Så jag får prata med Göteborg och banken. Ja, det, men då har du honom. Hur mycket pengar var det ungefär? Jag tror att det var 3 miljoner. Jag tror att det var 2 miljoner. Så det hade varit klubbrekord deluxe? Va? Det hade varit klubbrekord deluxe. Ja, visst. Men det var ju liksom bara nej. Men det var ju Mattias Sammen. Ja, som efter detta, året efter gick till Stuttgart, va? Ja, något utav dem. Först till Stuttgart, tror jag, om jag har kollat upp det här. Ja. Så gick han till Borussia Dortmund. Han gjorde en vända inte med, du vet. Inte där, också. Och du vet, där drar de honom för 35 miljoner och sen köper väl Dortmund honom för 50. Ja. Och där vinner han Champions League. Och han blir Europas bästa spelare och avgör EM-final. Tänk om han hade kommit hem med honom. Ja. Trefaldig Bundesliga-vinnare. Han skulle vi haft, ja. Istället värvar ni Piotr Karsik istället här året efter. Ja. det kommer vi till. Från kolgruvan. Ja. Det var ju som sagt också så att man vinner ju, man kommer ju trea. Man kommer trea, ja. Lilla silver. Ja. Och det var ju slutspel på den tiden, va? Ja. Semifinal mot såklart Malmö. Nu ska vi se, vi har väl en bild till, va? På det. Här. Semifinal 2, Malmö FF Guys. Ja. Den första semifinalen har vi också på, vi har en biljett härifrån som vi visat upp i tidigare avsnitt. Har du sett den? Från första semifinalen? Ja, jag behövde inte någon biljett på det. Du har fräckt den då. Ja, jag är fräckt då, ja. Ja, det blev 2-2 hemma, va? Ja. Och sen 0-1 på bortaplan. Men då var ju... Om vi bara säger någonting om Malmö, helvete vad bra han var, Martin Dahlin, i den matchen. Mm. Jag vet, han tog ut honom och hörs av den när han har dominerat. Så jag stod och pratade med honom och sa, fan, vad händer med den nu? Nej, jag satsade på VM nästa år, men han kom ju aldrig med det. Mm. Han satsade, men han var bra. Mm. Ja, men det är en fin kulmen här ändå på ett liksom långt 80-tal. Den har byggt steg för steg och sen men kanske blir kvar något då längre än vad man hade hoppats i Södrättan. Men till slutet och nu uppe då så är det alltså Gais främsta placering sedan 1954 och guldet, va? Och dessutom då att få kröna det, alltså nu med slutspel, att det ändå blir medalj också för
även om man har slutat ja, på bra i scenen, så kunde man ju åka ut tidigt och sådär. Mm. Så, första medaljen sedan 74. Då tog man ju brons, ja, och fick spela UEFA Cup. Ja. Men du vet, om du tänker så här, om du jämför med dagens guys till laget på Arva, så finns det ju de här likheterna. Mm. Kontinuiteten, spelare, ledare, passaren som vi sätter ner, och så drar vi en cirkel på 15 mil, va? Där hämtar vi spelarna. Mm. Och så har du det bredden på truppen. Nu vet inte om de har någon allsvensk reservlagsserie, va? Men han är ju jävligt mån. Där är de ju inte lika, Bosse och Fidje, för Bosse hade ju att de skulle samma gubbar igen. Ja, du fick nästan bryta benet. Ja, det är skillnaden. Ja, ja. Men det här liksom att du har en sån stark bredd, för det som hände då, det var ju att vi fick jävligt bra träningar. Mm. Ja. Och det är i anledning till att vi kom trea det året. Mm. Mm. Bästa målskyttare då, Magnus Gustafsson. Ja. Är det då han har flyttat upp från mittfältet till handfallet, eller kom det senare? Ja, jag tror att han pendlar hela tiden. Ja. Ja, och så har jag noterat här. På 6 år hade Gais gått från 3:e divisionen och över 4 miljoner i skulder till SM-semifinal och en ekonomi i balans. Ja. Det är fan rätt bra jobbat alltså. Det är bra jobbat, ja. Men då har du det här, framförallt kontinuiteten, och sen att vi hade en bra ordförande i Sven Abilsson. Ja. Men det ändrar sig här för sen. För Olvenmark som slutar som kassör, han tycker att Gais satsar lite väl hårt. Mm. Han vill hellre ha att vi ska ha stabilitet. Han ville dra ner lite, och med facit igen så borde man ha gjort så, va? Han borde lyssnat på honom. Ja. Men den stora missen som hände 89, efter säsongen 89, det var omklädningsrummet. För då slutade Micke, Laddo, Tony och Mikael Marko, och vi hade inga mogna som skulle ta över. Det blev ett stort liksom ledartapp. Ja, det blev ett ledartapp. Lite det som AIK förra året då, till en modern... Det var för många. De fantastiska profiler och människor och bra, men de hade inte den erfarenheten så att de skulle kunna driva ett allsvenskt lag i omklädningsrummet. Nej. Mm. För vi kunde ju göra det ute på plan, men inte in i omklädningsrummet. Nej, det är klart. Och men nu är det 8 år som Bosse Falk har varit ledare här. Säsongen 1990 då, vi går över till den. För jag nämnde ju lite också om UEFA-kuppen. Mm. 75 blev man ju lottare mot något påslag. Påslag, ja. Vad de heter. Och nu får man också en av de tråkigaste lottningarna någonsin kanske. Man får Torpedo Moskva. Vi kommer väl till det. Tråkigaste, den är väl av det. Det är väl dubbel. Jo, det är ju fräckt så. Det är ju jättefräckt. Men det är kanske inte det sportsligt bästa lottningen. Nej. Nej. Kanske inte heller det som lockar mest publik sen på Ullevi heller. Nej. Man hade väl kunnat få liksom... Vi hade några andra lag som fanns med i den potten där. Ja, skitsamma. Säsongen 1990 då. Jag har skrivit att Gais lyckades hålla nollan i 12 matcher av 22. Eller vad det? Och i lika många matcher kunde man inte göra mål. Nej. Ja. Vi var bra 17 på mitten. Mål totalt. Vi var bra på mitten. Ja. Vad var det som hade hänt här liksom? Det var många som hade slutat som du sa. Ja. Vi hade ju också in Bengt Kristensson som assisterade. Ja. Hur påverkar din roll till exempel? Nej, egentligen ingenting. Nej. Jag fokuserade lite mer på det här med de yngre killarna, B-laget. Det fanns ingenting liksom som jag varken då eller nu känner att jag blev flyttad på. Nej. På något sätt, utan det här var någonting vi gjorde i Hade du samma roll som man skulle kunna säga att Alexander Severin har i dagens Gais, som är den här länken mellan akademin och A-laget? Ska man kunna jämföra det så? Nej, jag tror att jag var mycket närmare. Ja. Säg att om du blandar Kenneth och Severin. Ja, okej. Okay. Ja. Intressant. Mm. 1990, det var ju då man införde trepoängssystemet. Mm. Det blev ju kanske lite väl stor skillnad, eller? Ja. Det blev ju ett annat sätt att tänka på. Mm. Och det var ju här man värvade in från Saltgruvan, som du sa, Piotr Pekarczyk. Ja. Som såg ut som 40 men var typ 27. Ja, ungefär. Hur var han? Han var ju en bra fotbollsspelare, han var ju bra mittback, men han pratade ju bara polska och det gör ju inte jag. Lite svårt då. Ja, men han gjorde det. Vi skrev lappar till honom att du ska vara här klockan 3 och vi, så här, liksom det fanns inget bekymmer med honom. Utan han var proffs ute i fingerspetsarna. Ja. Vi höll på, alltså, försökte värva ganska många tongivande gubbar här. Ja. Kenneth Andersson och Thomas Brolin och
Tern. Ja, exakt. Och de gick till helt andra klubbar istället. Ja. Hur kändes det? Liksom, hur var det att bli liksom, jag tror att vi var inte mogna att vara på den nivån i den hyllan och plocka spelare riktigt. Men jag tror att den som Bosse grämde sig mest, det var nog Jonas Tern, för det var nog väldigt nära. Mm. Ja, den är seg. Den här perioden är väl också lite den sämsta publikperioden i allsvenskans historia nästan. Hur var det alltså att liksom vara med under de här åren där liksom sporten tappade så mycket intresse, och märkte ni det mycket eller körde ni bara på? Ja, vi körde nog bara på, men man tänker inte så mycket. Och sen är det som det är med Gais då, att vi var ju en förening där supportrarna alltid lät. Mm. Mm. Ja, men jag tror jag berättade att om vi flyttade tillbaka till 90 där, när vi kom till jag och Bosse var i Moskva. Det ska man ju göra då när man spelar Europamatcher och går igenom hotellet och kök och planer och transporter och allting. Och sen så kommer vi till med spelarna då, och då ska då världen ge rundtur. Mm. Och då kommer vi till Kräm med bussen och går in där, och så bara eka grönsvart där inne. Och de var helt lost, de här jävla värdena. Vad ska man gå in och i det här för något? Ja, det är våra supportrar. Har de åkt härifrån och står och väntar på er? Ja. I Kreml? Ja, i Kreml. Det är helt stört. Ja, det är mäktigt. Ja. Jag läste någonstans, fan var det 70 pers? Man också. Det är fan starkt här 1990 alltså. Så att slå på den frågan, jag tror inte att vi märkte hur många det var där, för våra supportrar läst jämt. Ja. Men färre avbrutna matcher här än i början av 80-talet ändå. Ja, det var det. Åtvidaberg var mitt i halvlek. Ja. Här har vi en bild på matchprogrammet. Ja. Det är väl returmötet då, va? På Ullevi här. Ja. Vi har fått från Nostalgia Afternoons European Tour. Men i Moskva, det är spöregn, va? Och det går fan inte så jättebra för Gais. Den dagen vi spelar i det spöregn, det kommer jag ihåg. Vi hade varit där, som sagt, var jag och Bosse, och det blev ju en kulturkrock mellan mig och Bosse i Moskva. Mm. Där vi fick då sitta på hedersläktaren, och så säger Bosse till mig efter 10 minuter, fan, det tog vi. Det tror vi fan, du vet, ser du långsamt han spelar. Mm. Så tittar på en lite klokt, jag har aldrig sett klokt spela så jävla fort. Och då, hur kunde det här? Ja, och det så att jag, och han pratade engelska, den här i våran värld då, så att jag sa, jag vill att vi går ner till bakom avbytarbänkarna i andra halvlek. Så att han lutsade ner, och så stod vi där i 20 minuter. Så skockar bara på Bosse, det går jävligt fort. För du vet, det går det uppifrån, så går det inte så lika fort som det som gör där nere. Va? Ja, det blir 4-1. Ja. Men vem var det som gjorde tröstmålet? Var det Uffe Köln? Nej. Jag kommer inte ihåg det. Ja. Och det, sen men man kan säga, just den matchen hade vi inte en chans emot dem. Nej, de var bra. De var för bra. Mm. Och sen hemma, alltså returen blev 1-1, va? Ja. Och så var man ute ur Europa. Sen kunde jag sätta det på CV för att du spelade till Europacup. Men ni spelade också tipscupen, eller Inter Toto-cupen som den kallades väl. Yes. Och man vann sin grupp här. Mm. Man mötte Brøndby, Hansa Rostock och Karlsruhe, va? Var det Karlsruhe? Det var det, va? Jag tror det. Man vann 150 000 när man vann gruppen. Det är inte så dåligt på den tiden. Det är bra. Kan du berätta för oss, för yngre förmågor, vad var inte Toto-cupen? Ja, tipscupen kallar vi den då, som var när man spelade den. Det var att de lagen som hade en viss position i serien vid serieuppehållet fick spela en cup, och så var det då Tyskland. Ja, det var massa länder, jag tror inga engelska lag var med. Mm. Så om man låg typ 3, 4 eller? Ja, då kunde du få spela där. Vi kom dit på positionen. Ja. Det där. Vi kom ner till Hansa Rostock. Det kan man ju berätta här och idag. Nu skäms jag så längre. Och då var jag som president igen. Ja. Och då ska jag ju sitta på den här hedersläktaren med motståndarnas president. Och då säger han så här till mig. Han pratar bra engelska, så han förstod att vi har sån kutym här i Rostock, att vi bjuder motståndarnas
manager eller president då på en snaps. Mm. Varje gång ni gör mål. Och så bjuder ni oss. Ja. När vi gör mål. Ja, och ni vann med 6-0. Vi ledde med 4-0 efter 20 minuter. Jag kan inte gå ner i halvlek till laget. Anders Björk och Janne Lundqvist dunkade in 2 frisparkar. Det var det värsta jag varit med om. Men sen fan, ni får sluta nu. Ja, men det är ändå stort att ha vunnit en Europamatch med 6-0. Ja, om det är, 6-2 vann vi med det. Och det var lite roligt. För 6-0 har du skrivit, jag har sett här på. Rostock fick hämta dem ju in från östtyska ligan. Ja, precis. Mm. Och de låg ju 2 i tyska ligan när vi körde över dem. Han tyckte vi var så jävla bra presidenterna. Ja, ja, det är otroligt. Man spelade Brönnby borta, det var 1-1. Inte dåligt det heller. Karlsruhe, där förlorade man 2-0. Brönnby hemma, 3-2 vinst. Mm. Det var Slottskogsvallen de här matcherna hemma. Nej, Brönnby hemma spelar vi på Styrsö. Alltså. Åh, jävlar. Varför? Jag tror att det var så enkelt att de köpte matchen. Ja, okej. Ja, okay. Så på Amneviksvallen Styrsö. Ja. Ja, det är otroligt. Är det de andra matcherna här då mot Du kan bara säga om den där. Jag tror om att det är fel ute nu så. Så tror jag att det är Schmeichels sista match innan han sticker till United, Manchester United. Mm. Ah. Ja, och så var han med han som avgör EM, för de vet han, Faxe Jonsson kallar man. Ja. Mm. Han spelar ju också med dem där, så att de har fått vara i den södra skärgården i Göteborg. Så vi åkte ju båt ut med dem. Fan vad mäktigt. Det är coolt alltså. Jag kommer inte ihåg vad det var jag bad om att återinföra tidigare i programmet, men återinför inte Toto-cupen för guds skull. Ja, måste vi ha. jag ska också nämna att man möter Karlsruhe också hemma. Jag vet inte, det är inte på Styrsö i alla fall. Nej, det är på Slottsfallet. Det är på Slottsfallet. Det är 1-1. Och så möter man Hansa Rostock igen och vinner med 2-1. Ja. Jävla fräckt, inte Totokupp alltså. Ja. Och jag fick vara president hela tiden. Ja. Och trycka snaps. Bjöd du Hansa Rostock på snapsen när de gjorde det sedan mål? Ja, det gjorde man, men det fanns ju ingen servering så på samma sätt. Så att jag fick komma med en plunta. Det är ju synd att man inte hittar något rörligt på detta. Det var så jävla kul. Men, ja, nej. Serien då. Man säkrade kontrakt i slutomgångarna. Och som sagt bara 17 gjorda mål. Och hade missat 8 av 9 möjliga straffar i serie och cupspel. Det är en otrolig siffra. Det är det sjukaste jag hört. Vad hände? Bytte ni straffskjut varje gång? Eller var det samma? Jag tror att jag behöll ganska länge. Jag och Samir och så. Så missade Samir och så tror jag att Tony tog några som missade han och så. Mm. Det blev inte bra, de kom in i en ond cirkel där. Just det. Ja, då går vi till 91. Mm. Och så på slutet där. Mm. Året börjar väl med att Bosse Wall får en hjärnblödning, va? Ja. En lättare dock, men ändå en hjärnblödning. Han har ju en jävla tur. Vi ska träna på ute där Häcken har sitt nu ute på Goda Johan. Ja. Och jag gick och gjorde ordning för kvadraten och så ropade han på mig och sa, helvete, det kommer ett helt jävla vattenfall i huvudet på mig. Mm. Så vad fan, och jag såg på att han var dålig. Mm. Så att jag går bort med honom och sätter honom, det är ju liksom trappsteg, sätter honom där. Och då kommer Stig Karlsson. För han kom alltid sist ut på träningen, för han tejpade och så, va. Mm. Och Stig var ju, hade någon jour, för han var ju någon hög i all el. Mm. Så att han har ju en telefon i sin bil, hade man ju tro. Mm. Och då började Bosse yra. Så jag skrek till Stig, stanna för helvete, jag kommer upp. Och vad är det då, när man hann inte bra, du måste köra honom till sjukhuset. Och då var han ett skick, så då fick vi lägga in honom i Stigs bil. Mm. Och då ringer vi, eller Stig ringer, jag inte med då, för jag får gå ner till laget och tala om vad det var som hade hänt. Och då ringer Stig och då jobbade våran läkare Ulf Eklund. Så han står ju klar, Stig kommer med honom. Mm. Och hade inte det gått så fort så hade han aldrig klarat sig. Mm. Fy fan. Nej, ja, så det var tufft. Det påverkar ju laget. Det påverkar ju laget och det var ju lite oklart liksom, så i och med att de var inte så transparenta från sjukhuset. Vi vill inte störa familjen. Mm. Håller han på att dö, överlever han och så. Mm. Sen
Så att det är på en tisdag, sen ska vi möta Gunnelse på lördagen i någon träningsmatch på Gamla Revé. Och då, så om det är Birgit, hans fru, eller om det är sjukhuset som ringer och säger att du, han vill att du kommer upp. Mm. För han vill hålla genomgången. Ja. Så att jag gör det. Ja, det är lite småsnuskigt, men det är lite roligt också. Att när jag kommer och ska gå in i hans rum, då säger systern till mig så här: han får inte bli upprörd, så säger han någonting du tycker är konstigt eller fel, så bara håll med honom. Bara håll med honom. Och så att, för han måste vara lugn och ro, så kommer jag in och så sitter vi och pratar. Och så säger han så här: nu ringer du mig aldrig här, jag har en telefon jag talar om. Ja, och då säger den här systern så här ordagrant till mig: följ med mig så ska du få ett nummer av mig. Och då kriverar Bosse och bara skriker till henne: du kan inte säga så till honom, för han förstår inte vad du menar. Det är ganska roligt. Ja, hur gick matchen då? Jag tror vi vann med 2-0. Peter Norén spelade med oss då. Han, kom så han gjorde det med båda målen, tror jag. Men han är... Han har sin genbrödning här och är på sjukhuset, och det är Bengt Kristensen som tar ja, vi säger det, Bengt är den som är mest liksom rutinerad. Jag och Stig var ju väldigt erfarna, men det var bra att Bengt var där. Ja. Och här, man värvar ju in Niklas Karlström här från Djurgården, ja. Och blir väl dyraste värvningen i Gais historia då. Som numera är players manager. Mm, mm. Hur var han som spelare? Niklas var bra, du vet. Han var alltid bra mot Gais innan, va? Ja, alltså, han var jävligt bra, du vet. Han var... Jag vet inte, om ibland känner man sig jävla gammal. Om ni kommer ihåg Strömberg, han var som bäst glänna. Han löpte så jävla bra i djupled, va? Och Niklas kunde ju hålla en jävla hög fart. Han drev bollen och springa i djupled. Han, vad heter han, 21-an Axel Henriksson har ju lite av de här tendenserna. Och kunna driva både i full fart och ta de här långa löpningarna. Och det kunde ju Niklas med. Han var bra, Niklas var jättebra. Han blev väl uttagen, tror jag, till landslaget, så skadade han sig precis där. Just det. Hur var han som person? Ja, jag kom aldrig så nära honom. Mm. Han, jag tror att hans frus... Nu kan det hitta på, men han... Vi fick ner en kille från Sundsvall som Niklas på något sätt var släkt med. Mm. Magnus Wickberg eller någonting. Han var bra. Mm. Så det var ingen konstig värvning. Men Niklas var en spelare i laget. Men om man tänker sig som jag hade relationer med till exempel med Lallo och så var så... Hur var Lallo som person då? Alltså, du sa innan att han var en fantastisk ledare och betydde mycket och var väldigt lojal, men... Men berätta mer för oss som bara känner honom som en god och glad styrelsemedlem. Ja, men Lallo var ju intensiv. Jag följde ju med Lallo första träningen. Jag kommer in där som 20-åring. Så han sitter ju där. Det sitter ju Jonas Östergård också. Och Håkan Nyman, Morgan Lagemö. Så det var ett bra gäng jag kom till. Lallo är... Han tycker inte om att förlora. Han har lite där, om du tänker där... Som de beskriver Zlatan, jag vill alltid vara bäst, va? Mm. Sen om det är på kvadraten eller om det var, så var han där. Nej, han var bra, han var intensiv. Mm. Sen hade jag ju förmånen att vara ledare för hans bror Robert. Mm. Och han är ju inte samma spelare som Lallo, utan han har ju en spelförståelse som är gudabenovad. Jag brukar skoja så här: om de två hade blivit klonade och blev en, så hade det varit en världsartist. Mm. För Robert var inte alls så intensiv som det var. Mm. Nej, just det. När serien börjar så är det ju Kristensen som håller i det. Mm. Han petar lite tongivande gubbar, va? Ja. Försöker få lite... Ja, han Bengt var old school. Ja. Så tränar du till sista gången och var beredd och död, och så spelar du till. Ja. Och det är svårt att hålla Bosse Falk från matcherna. Ja, han kommer. Jag får hämta honom. Ja. Ja, du satt till läkarna typ att ska jag sitta här och vara orolig och lyssna på radio, eller ska jag vara där och lyssna? Ja, nej, han var med. Jag var mycket med Bosse vid den tiden. Vi fick nästan ha en som avsatt för att hålla på honom. Jag var inte borta så himla länge. Det var några månader. Nej, för fan. Jag var borta några månader. Ja. Men det var fortsatt problem med era mål, va? Ja. I serien.
Det blev spel i den här kvalsvenskan istället. Ja. Så man hade gjort om det där, tog bort slutspelet och så var det de sex främsta gick till de mästerskapsserier. Jag tror att vi var åtta i allsvenskan i året, vet du. Just det. De, så gör de om hela skiten. Det, ja, det var mycket som hände i svensk fotboll här. Ja. Men ja, man klarade sig kvar i alla fall. Ja. Och hur var det med liksom, fanns det ett missnöje mot Bosse på den här tiden? Vill man liksom ha bort honom från spelarhåll eller hur? Man har läst lite olika om det där på den tiden. Hade du frågat Bosse så hade han svarat så här: jag har bara 11 kompisar, det är de jag tar ut. Ja. Så att, och så är det ju nog, och jag tror att det är det som är, kanske är Fiddes styrka, att han har förstått att de är 20-22. Mm. Men vi hade för många spelare på position 12, 13, 14 och 15 som, svårt att hålla alla glada. Som inte tyckte det var okej. Mm. Han blev i alla fall kvar. Vi går in på sista året då, som i vår lilla analogi här. 92, och här gör man ju en jävla kanonvärvning. På pappret i alla fall. Glenn Hussein värvas in från Liverpool. Ja. Och alla undrar hur skuldtyngda guys löser det. Ja. Får man ju reda på. Ja, det var väl en jävla skuldbörda man fick ha flera nästan decennier. Jag tror så här. Jag ska inte säga att jag är helt rätt, men jag är ganska övertygad att Gais blev lite lurade för den här företaget, personerna som skulle hjälpa Glenn med huset. De tog betalt utav Gais och det var inte dealen från början. Och jag vet fler spelare och ledare som råkade ut för dem. När de hjälpte till med bygget och får du det för halva priset. Och så. Ja, blev det inte så. Så nu stod Gais med en jävla skuld och med en 35-årig, eller vad gammal var han då, 33-årig. Mm. Ja, det, men det var hur påverkar det truppen att få in honom? Alltså det... Nej, men han är ju som han är. Ja. Det är ju bara skratt och glad. Och sen var det ju ändå så här, vilket jag tycker så här, jag gillar ju Liverpool och åker dit med då och då och tittar. Så här, han är ju så jävla stor där. Va? Liksom att, och det var ju när han kom hem. Han låg kapten. Han är ju den som lyfte bucklan 89. Vet jag, glömmer aldrig någon i Liverpool. Nej, det är sant. Det är sant. Nej, så. Men han var väl bra i Gais också? Han var bra och sen fick han Tony Lappas jämte sig. Just det. Och Norrby va? Ja, Norrby ja. Och Tony fick ju lära sig väldigt mycket av den. Nej, men han var bra. Men vi håller våra värsta 8-1 borta. 9-0. Öster på Värensvallen. Och ännu värre. Ja, för fan. Ja, största förlusten någonsin för Gais. Ja, det bara rann iväg. Och det blev ju kvalspel igen. Ja. Och denna gången räckte det inte riktigt. Nej. Förlust i båda mötena mot ÖIS. Ja. Och då kom vi alltså från Allsvenskan. Då skulle vi räkna som idag då. Så kom ju ÖIS från division 1. Just det. Vad de gjorde om där man också? Man gjorde om alltihopa va? Och, och vi skulle kunna få möta vilket jävla lag som är. Mm. Men vi behöver fan inte möta ÖIS en kvalmatch. För det är jävligt ovisst. Ja. Mm. Och här hade man ju problem med pengarna. För det fick väl inga löner i slutet av säsongen? Nej, det var mycket skit då. Ja. Och ja, Gais åkte ner till det som skulle bli superettan. Mm. Bosse faktiskt sitter som tränare. Mm. Och du slutar också. Mm. Vad gör du efter det här? Jag hade kanske Gais märkligaste kontrakt. Jag hade ett avtal med Gais som löpte 93 också. Mm. Och Gais kunde inte säga upp det, men däremot kunde Bosse Falk säga upp det. Ja. Som om inte Bosse Falk gillade mig så kunde jag få gå på sekunden. Så att då kom ju BA och jag hade ju spelat på BA i Gais. Så att jag kände ju BA väl och kände att Sigrén väl med. Och jag sa att jag har liksom inte motivationen. Så att det slutade med att jag och Bengt Holmberg kom överens om en ekonomisk där jag går fan i hälften av min lön och så gick jag hem och köpte lite ur. Vad har din relation varit till Gais sen dess? Bara som supporter eller? Ja, supporter fram till för några år sedan. Dels har ju min gode vän som jag sa, Lennart Myrbäck. Han har ju varit i Gais hela den här perioden. Han är ju ungdomsland för han har varit 40 år. Och jag tycker att Gais var riktigt schyssta mot honom. Liksom, och gett han den uppskattning han borde ha. Och så. Så han ringer mig ändå. Så här, vi pratades vid 4-9 år och midsommar och sånt. Men nu ringer han mig i höst på hösten i september och det brukar han inte göra. Nej. Och så sa du, kan du tänka dig att vara med i Gais Open? Vi behöver någon som jobbar med planer och transporter och sånt här. Mm. Och då visade det sig att
den generalen Gais hade för Gaisuppen var Niklas Lod, som i sin tur är lillebror till Jonas Östergård. Just det. Jajamän. Kul med efternamnen och värdesträckan här. Och du vet, Rolle Blomström, han vägrar att kalla honom första år. Han heter Magnusson för honom, men för det hette han ju då. men då kom vi upp och så gjorde vi upp det här. Så att jag jobbat med på Gaisuppen de sista åren.